På den här kanalen så delar jag mycket tips och tricks om att göra olika grejer. Skapa saker som du kanske inte har skapat förut. Som filmer, ljudfiler, digitala deltagarmaterial av olika slag. Och idag tänkte jag dela några tips för hur du på bästa sätt kan närma dig att börja göra grejer du aldrig har gjort förut. Eller för den delen saker du vill bli bättre på. Och idag kommer jag dela med mig av 5 tips kring vad jag tycker är en bra strategi för att lära dig att göra någonting nytt eller bli bättre på någonting du redan kan. Mitt första tips handlar om ambitionsnivå. Och ambitionsnivå pratar vi om därför att om du sätter den för högt så blir det för svårt. Eller onödigt svårt och då kanske du ger upp för att det är för jobbigt. Så tänk att lärande och hur bra det blir ska liksom gå upp över tid, inte bli liksom perfekt direkt. Vi tänker att perfekt är här och här är det värdelöst. Då är användbar faktiskt bara här någonstans. Så var inte heller rädd för att inte vara perfekt. Därför att jag kommer många gånger visa er hur man gör bara tillräckligt bra, bara användbart. Inte för att ni inte ska lära er eller försöka göra det bättre ovanför. Utan för att det räcker. Och när man är nybörjare så tror jag att det är en bra startambition. Tips nummer 2 handlar om att välja en metod för att lära dig det här som passar för vad du gillar och hur ditt liv ser ut. Och det här är 2 lite olika grejer. Vad du gillar, alltså du kan ju lära dig på 40 000 olika sätt. Men det kanske finns sätt som du tycker är roligare eller mer engagerande eller jag vet inte, mer inspirerande. Finns det möjlighet att välja det sättet? Ja, men välj det sättet. Du kommer ju tycka att det är roligare då. Vilket gör att när du känner dig lite trött och lite kinkig och inte riktigt orkar så har du den här liksom rolighetsfaktorn som du liksom kan dra lite i för att komma iväg och göra det i alla fall. Det andra handlar om att få det att funka med ditt liv. Så säg att du vill gå en kurs för att lära dig den här grejen på ABF. Kommer det funka med ditt liv? Det är 10 torsdagar i rad. Det kanske inte funkar med ditt liv. Det kanske skulle funka bättre med ditt liv om du gjorde någonting som var webbaserat. Eller någonting som gick att göra på dagtid eller på arbetstid. Eller jättesent på kvällarna när alla andra har gått och lagt sig. 10 veckor kanske är för kort tid. Du kanske behöver sprida ut det mer. Eller så du kanske ska välja en liksom intensivhelg. Det här hänger lite ihop med vad du gillar också. Vissa människor skulle ju älska att få en intensivhelg. När det gäller typen av utbildning så kan det vara värt att titta på hur styrt och lärarlätt vi vill ha det. Därför att det finns ju extremt flexibla utbildningar. Men de är oftast inte hårt styrda, hårt lärarledda. Utan då är det mycket självstudier och leta efter det du vill ha. Medan om du anmäler dig till en kurs, då är det ju väldigt liksom lärarlätt och tydligt och vi gör saker i den här ordningen. Bara för att du vill lära dig någonting så betyder inte det att du måste gå just en kurs. Eller hur? Du kan hitta saker på YouTube, du kan fråga vänner, du kan testa och se vad som händer. Så lås inte fast dig vid idén om att det måste vara en kurs heller. För att det finns massa andra sätt att lära sig på. Mitt tredje tips är att hålla det så konkret som möjligt. För om du säger, vi tar videoredigering här som exempel. Jag vill lära mig videoredigering. Okej. Det är hur stort som helst. Det finns oändliga möjligheter inom video. Du skulle kunna göra 360, film, dokumentär, små söta hobbyfilmer. Du skulle kunna göra liksom mikrofilmer och pyttesmå saker. Det finns ingen ände på det. Och därför är det bättre att säga den första filmen jag vill göra handlar om det här. Så säg jag jobbar på ett företag. Den första filmen jag väljer att göra kanske handlar om att förklara hur man fyller i en blankett. Det kan låta lite torrt, men det är tydligt. Och sen nästa kan få handla om hur man håller effektiva möten. För att när du är på det här konkreta
så kan du också mäta av. Du känner att du blir klar, du får den här liksom pushen av att du lyckades. Du får dela med dig, det är härligt. Mitt fjärde tips handlar om att se till att det finns en naturlig deadline. Om du går en kurs så finns det ju oftast inlagda deadline som är en del av kursen och kursen slutar vid ett specifikt tillfälle och tills dess förväntas man kanske vara klar med vissa grejer. Men det finns ju naturliga deadlines i vardagen också. Så den här filmen om att fylla i en blankett, när behöver organisationen ha den? Är det innan månadsskiftet? Är det innan årsskiftet? Det finns oftast en naturlig deadline om du gör någonting som faktiskt behövs. Och det behöver inte vara jobb heller. Det skulle kunna vara att min bästa kompis fyller år. Jag vill göra en video till henne. Ja, men din kompis har ju en fast dag när de fyller år, eller hur? Så då har du ju en supertydlig naturlig deadline. Mitt femte och sista tips är att börja dela med dig innan det är perfekt. Vi pratade ju om ambitionsnivå först och när vi har kommit till den här tillräckligt bra nivån, men börja använda det, börja stoppa det i dina kurser. Också för att då får du återkoppling. Du får veta hur folk tar emot det här, hur de upplever det. Tyckte de att den här ljudfilen var för grynig eller tyckte de den var okej? Gillade de formatet? Blev de engagerade? Pratade voice-overn för fort eller för långsamt? Så börja dela, börja använda det. Så att du under processen dels har glädje av det du skapar. Men också för att ditt lärande blir bättre av det. Okej, har du några fler tips för hur man lär sig nya grejer? Var något av det jag föreslog nytt för dig eller någonting som du tänker så, det där ska jag tänka på. I så fall får du jättegärna skriva det nere i kommentarsfältet, för det är det kommentarsfältet är till för. Det finns också en härlig tumme som ser glad ut. Den kan man trycka på om man gillade den här videon. Jag vet att det finns en annan tumme. Jag vet bara inte riktigt vad du ska ha den till. Men den finns. Prenumerera jättegärna för mer videos där jag visar hur man gör grejer från liksom basambitionsnivån och upp. Okej, ha det bra, hej! Jag ser nog att du är kvar. Är det så att du inte har bestämt dig för vad du vill lära dig än, så har jag lite exempel i filmerna här där jag visar saker du skulle kunna lära dig hur man gör. Vad tips.